Jag bodde i Eslöv i ett treflitet hus, rent ensam förutom med råttor och möss. På gårandet ute, där bakom ett skjul, ja, där stod min brännevinsapparatur. Ja, det skjuter i essen och bubblar och tär. Din lever tar skada och ögat får stark. Det smakar som rävepis och terpentin, men det är billigt och så blir man full som ett svin. En hörby, de brände sitt brännevin själv. Det slog både henne och gubben ihjäl. De drack inget själv, men för hundan en dag. Apparaten sprang i luften med ett helvetes brak. Ja, det skjuter i essen och bubblar och tär. Din lever tar skada och ögat får stark. Det smakar som rävapiss och terpentin, men det är billigt och så blir man full som ett svin. En Malmöpåg brände i 12-13 år, ända till snuten de tog han igår. Men en kärring har köpt han en ny apparat, satt mäsken i ordning så nu blir det far. Ja, det skjuter i essen och bubblar och tär. Din lever tar skada och ögat får stark. Det smakar som rävapiss och terpentin, men det är billigt och så blir man full som ett svin. En brännaren blandar sitt kaffe med hjälp och sitter rent ensam där i sitt kök. Han lyssnar till apparatens sköna drippdropp och dessutom håller det 90%. Ja, det sköljer i essen och bubblar och tär. Din lever tar skada och ögat får stark. Det smakar som rävapiss och terpentin, men det är billigt och så blir man full som ett svin. Och om du vill pröva och smaka det själv, så ska du gå dit, vänta till det blir kväll. Slå tre slag på rutan och stickan en tia, så får du nog smaka hans livselixir. Ja, det skjuter i essen och bubblar och tär. Din lever tar skada och ögat får stark. Det smakar som rävapiss och terpentin, men det är billigt och så blir man full som ett svin. Ja, det är billigt och